Nu kan du i Högboda använda biblioteket på obemannad tid med hjälp av vårt meröppet system. Du börjar med att komma till oss och skriva på en sån här lapp. Därefter lägger vi dina uppgifter i vårt meröppet system. När du kommer till oss så sitter det en dosa på väggen. Du sätter lånekortet under och slår in din PIN-kod. Och då öppnas dörren. För att låna eller återlämna böcker använder du vår utlåningsapparat. Välkommen!